Tjena, It's Sweeper här, tillbaka till Winochdal, kommentar i nummer två, tänkte jag säga men nummer 102. och eh, Tänkte snacka lite om vad som har hänt i veckan och lite så då. Det blev ingen kommentarer för att jag hade ganska mycket som hände den här helgen. Det var eh, matcher och det var massa annat. Så att, eh, det var mycket som hände helt enkelt. Så att jag, jag han inte gör en video men jag startade igång veckan på onsdag. då. Med en hur jag spelar in med Elgato HD60 video och en guide på det helt enkelt då. Eh, Och Sen så blev det Battlefield Hardline, de första 12 minuterna av single la ut på torsdagen. Eh, och på lördagen blev det mina första intryck på Battlefield Hardline, så det blev två Battlefield Hardline-videos. Det blev ingen Minecraft, jag kände inte för att spela in det. Eh, jag, kunde, jag var väldigt mycket in i Hardline, så det blev Battlefield Hardline helt enkelt. Hardline. Eh, och jag spelade extremt mycket, det, det är jag som sagt släpps nu det är riktigt jävla nice att eh, det blev så bra som det blev redan på release då. så att jag hoppas verkligen att eh, ni har köpt spelet också och hoppas ni har haft det riktigt skoj med det eh, Själv har jag haft det riktigt jävla nice med det och jag ett spelet som satan, det är jättekul och eh, det är mycket att göra i spelet Man, man vill bara spela mer och mer liksom eh, Vilket gör det väldigt bra spel och just nu har jag också lite Battlefield Hardline Gameplay bakom den här och eh, hoppas ni kommer digga det också eh, Det som kommer hända denna veckan Kommer ju vara lite blandat tror jag, vi får se lite vad det blir. Jag vill inte liksom säga någonting men det kommer absolut bli Battlefield Hardline på något, eller på något sätt alla fall. Och Vi får väl se lite vad det blir för Hardline grejer, om det blir kommentarer eller, like eller om det blir någon review på det kan man säga. En liten review på det, eller om det, vad det nu blir då, alla fall Så kommer det bli en Battlefield Hardline. Och Sen så får vi väl se det inget, vad det blir, om det blir någon guide, eller om det blir någon GTA-video eller vad det nu blir. Jag är lite sugen på att göra en liten ny video där jag lite vad jag har för bilar i GTA, för det har många titta om den serien. Den lilla serien jag startade där. Sen har jag funderat på att göra ett fragtars det till helgen kanske, att slänka, släcka ut, inte säga men slänga ut Jo, med Minecraft kanske, vi får se. Men i alla fall idag är det en simons och <hör> lördag Minecraft, då, så får vi se vad det blir de andra två dagarna. Eh, om, det, om det blir fler videos på en eh, av dem kanske kommer slänga ut som sagt ett fragtage sedan innan det blir ihop med Minecraft i alla fall så kommer det bli helt enkelt väldigt bra tror jag och eh, kommer nog göra en hel del eh, småsaker som eh, kanske ja, eh, kommer ut i det här frag Vi får se lite. Eh, men i alla fall så här är det påsklov nästa vecka vilket kommer vara riktigt gärna nice och vila upp sig lite och har ganska mycket prov så att det det är ganska mycket i skolan just nu och, och jag tar med headsetet här också för det är ganska eh, jobbigt att ha på sig det när man gör kommentarer like, så jag är inte så jättevan vid att ha på mig det eftersom jag spelar upp dubbelt vad jag säger liksom, eller jag hör mig själv då i vanliga fall vid, med headset. Man, eh, nu är jag och dig i för sig men det, det är lite annorlunda att göra med headset på när man inte har gjort det på länge. kommentaren eh, är ganska simpel för då hör man ju spelljud. Men eh, fall det var lite off track där men påsklov nästa vecka i alla fall vilket kommer bli riktigt jävla nice och gött att vila upp sig lite. Eh, det är mycket som eh, är på g nu när man går i nian och det är stressigt innan gymnasiet och sen så kommer det bli stressigt i gymnasiet kanske också till en viss del ibland men det kommer inte vara lika mycket och det kommer vara eh, mycket bättre tror jag så det kommer bli riktigt jävla nice där också. Eh, men eh, Battlefield Harlan är ju riktigt kul i alla fall och det kommer nog bli mycket gameplay på det här framöver speciellt bakgrunden på olika commentaries. Eh, och sen så är det ju snart också dags för Fast and the eller det är ett ganska bra tag kvar ändå men det är ganska nära nu eh, till releasen på den filmen vilket är riktigt jävla nice, jag har saknat den, den filmen riktigt mycket och vill verkligen se den nu. När den släpps och så, och, och sen så kommer även Taken 3 ut i Sverige också vilket är riktigt jävla nice, jag vill se den filmen också. Eh, så det är ganska mycket spel, mycket filmer och sånt som kommer ut nu vilket är ganska, ganska nice, men det är ändå tråkigt för man hinner inte liksom jättemycket nu på... Eh, att titta på sånt eller spela eller vad det nu blir. Liksom. För att det är mycket på helgen när jag försöker hinna men eh, ibland så har man match också och det blir lite svårt men eh, måste försöka hitta någon balans där nu på veckorna när det är mycket läxor och försöka prioritera bort någonting Eh, annat än, eh, alltså gärna sätta mig och lira och spela in lite också eh, på veckorna och inte bara försöka göra det på helgen alltid, försöka, försöka prioritera bort något annat. Eh, kanske till exempel inte träna lika mycket eller, eller så nu eftersom jag måste öva på läxor och mycket så också. Men eh, i alla fall så, det är lite så vad som händer denna veckan och så. Det, det kommer vara mycket livecoms eh, troligtvis, vi får se vad det blir men eh, jag är väldigt sugen på att fortsätta spela in lite mer livecoms nu igen. Jag, har haft, jag la lagt upp några stycken livecoms, sen blev det lite stopp och sen skulle jag komma igång med det, jag kommer försöka köra lite livecomentaries, kanske lite funny montage, eller funny menar jag, eller man ska säga, funny moments på hardline kanske. Men det kommer vara mycket hardline i alla fall. Men jag hoppas i alla fall, ni tyckte om den här chillmonus Hoppas jag inte låter allt för stressad, utan, jag är inte stressad utan det är mer mycket att säga liksom. Men jag hoppas i alla fall, ni har en riktigt trevlig dag, ha det gött. bye.